Vi håller på med egentligen allting inom bygg. Nyrenoveringar, nybyggnationer, renoveringar, tak, fönster, fasader, kök. Sen håller på mycket med avfuktare, fuktsanering, alltså under krypgrunder, trossbottenbyten där det kan vara fukt och mögel och dålig lukt och så vidare. Det är ju kul när vi ändå får mycket förfrågningar av, och folk vill att vi kommer och hjälper dem. Som den svensk man är så kan man inte förstå att någon tycker ens är bra egentligen. Men vi har fått bra kritik från både kunder och även leverantörer faktiskt. Där det kommer in folk som man får höra lite omvägen att allting har varit bra. De har varit bra bemött och vi har gjort ett bra jobb. Så det är framförallt kanske det man känner att man lever på egentligen. Att man blir, det är det som känns i själen, att man blir nöjd.